Okay. Du får, dere får gi terningkast etterpå. Jeg skal stemme ut en av de andre som søker surhjest. Hva er det som er så vanskelig? Hva er det som skjer? Hvorfor må det være sånn? Kan du ta det som er feil? Må det bestemme din som er? Jeg skulle sette fra andre siden sikkert ikke har tiltatt. Inte vær min dyrka, triksa lissa, stripa, ladda, fixa og dina. Ni kan spila, vrikka, blisa, gjort cirka arter i sysar. Kan ikke speila for lag, når du ser dine fitta. Men i slapp av det var langt, si om du strekk i bita. Skal bil fart, trenger som en styrkfart. Så der vil at du sikker deg ha på noen lista. Jeg er så litt her fra bilen, ikke det er din i bita. I stedet for å komme bort og være kvikkfart. For bilta, vi som fikk med meg kvikker. Her utstrekk og fitta, sykla og sitta. Og er det så mye som vanskelig, hva er det som skjer? Hvorfor må det være så? Vi får ha det som de vil ha det. I stedet for å lette og høpe noen av de andre. Vi kjekker det en tanke. Jeg lette tilbake. I stedet for å kjekke oss i hver jævla sjanse. Litt grunn med verden vi viser. Skulle ha lagt en fin grunn. Greier som var min grunn. Jeg har taska i skjula. Jeg venter på min grunn. Alle elsker jo når det blir lykkelig skrutt. Vi sier ikke til det gjør navnet. Vi finner til det her. Jeg har fått kjempe rett på noen som fikker i det samme. Vi gjør navnet. Spesielt med tanke på at han Håvard har vært med i 16 år. Ja! Fordi vi har akkurat oppdaget hvor gammel vi var. Vi spørte på sånn fritidsklubb i Bodø. Da folk var sånn 13 og sånn, så spørte vi ubud med gjester med tungtvann, alle så på oss bare. Hæ? Hva er det her for da? Vi kunne like gjerne ha spørt en bybåt på lululå, og skys, matt, alle sykker akkurat ikke mye. Hvis det er noen som er 16 år her i dag, så var dere ett år når låten her kom ut i hvert fall. Det var for bra 50 sekunder. Kommer til på du, jeg trenger meg på Finse som jeg har tatt deg. Vi gjør masse dag, vi har lagt opp det. Men det er bare det. Men det kan vi. Vi kjører på, vi kjører på. Så! Droppa dine egne sko, sier at hva en er stor. Så dine følge, jeg har gjort uansett hva jeg gjort. Det er ikke rart at du ikke lenger er der jeg bor. Jeg drar dit fra et fjord, folk som glada og klo. Og skada i kor når jeg går ned i gata. Fordi vittas er vi prata om meg og kamerata. Jeg tenker meg selv, satan, skal det noen gang ha
precis som jag har okej, prata. Bland annat är intressant att prata om vad man gör. Då du har reser i skinnet med vagn i din skull. Han gick på blöd, ville vara det sappa i en bil och kör. Det syns att hon sör med ett hjärta som dör. För i Norrland är det artig, vi möter motgång. Det är Susanne som är en riktad tåg kvar. Han menar med hoppmark. Men då där var ögre. Kändes det börja att ha fått av allt i en tögre. Han måtte bära ut av rätt till många brua. Så kommer han vackra folk som tar plats. Så kommer du av. Nu är det i parten. Men nu kul är det i trua. Nu tar vi oss av lura. Och vill ha med mig in i stua. Han vet era land som ni kan köra. Ja det är svin och vad det ska ha blivit. Han påstår att han slår det gamle namnet. Han blir befarlig när han blir fri. Var det i Lundes, var det värre i Finns bilar folk som här har du vit för de här och kyrligt med tia. Vi menar för en gång på restauranta. Och vi tar dig kärle boksa och det studer i Vilandet. Vi var förbundna med kriminalitet. Vi får och känner en lämplighet. Men det som kan vara det finns problemet. Har inte ett i gruppen sig att kulturen var det faden och kvaliteten. Och han fyller boken och brassar och folket drack. Så en kamer av press blir till en dålig jakt. Jag skulle bli flykting och här nåt komma. Men jag ska bli en stor blåst för en av sommarroma. På form av fantasi så har du sånt fantasi. Jag ska ska sist i det lite och gå för att man blir. Våra allt kan skrin, goda sommar. Och laddar som en unormatig har fattat. Och vi är fritid. Vi har det finns med sitt politik. Som en chef för att vara ljugelig. Och kommer ni på nästa dag. För att visa att vi som har kontrollen nu. Och därför vill ni bort med armen. Och en hård med dessa armen. Och en arm med opin. Som har det nu. Och är du här nu som en bärna. Hur är det era stupor. Vattna bra ni stupor. Vad du vill i hava med på fast. Och starta bak på den skiten. Så försöker vara en pastor. Han med en av dem som vi har för. Han är ett svin och här är nästa han vill ge. Där påstår jag att han slår ner i gamla plats. Han blir farlig när han blir fri. En gång till, kom så! Han är en av dem som vi kan höra. Han är ett svin och här är nästa han vill ge. För alla gutar och jäntor och damer och karlar här på Finnsnäs i fast. Alla som har det bra ikväll, lagt och ly! Så pass. Alltså, den nästa låten handlar om folk som har varit ut i kvartalet ett par gånger. Och då lurer på en som gleder sig att du stegs på någon lass efterpå, eller? Alltså, för de är lite i samma situation som oss. Jo, det är det. Vi lever lite samma liv där. Och när det går i stund, och du har varit ut kvartalet så jävla många gånger att du möter själv i dörra, då har du officiellt en fuckings ralltut. Och sen då händer det bara fiskens kom så. Ja! Det kommer någon som så här. Det är ju
En sån här grej, att du har kommit på sig. Livet är en brant hus, livet är en strepen. Den inte fyrde liv känns fast en sak. Livet är en brant hus, livet är en strepen. En sån här grej, att du har kommit på sig. Livet är en brant hus, livet är en strepen. En inte fyrde liv känns fast en sak.